Nu ska vi fiska för i helvete. Ut med er för fan. Miranda, ut. Ut och hjälp din bror nu. Spänna lös bältet där. Men du kan ju gå. Hallå, nu gör du ju bara till dig för fan. Miranda, du måste hålla koll på han. Nu jävlar ska vi se på fisk. Här. Och så, pappa. Men för fan, vifta inte med det. Du kan ju peta ut någons ögon. Nej, för fan, en selfie stick det här. Det där är ingen jävla selfie stick. Det är en jävla fiskespö. Har du aldrig fiskat förut? Eran morsa, hon tror att jag är liksom oansvarig förälder. Jag gör ingenting. Men se vad jag gör här. Ut med mina älskade barn på fiskefuckingtur. Men den här ska du bära, dum fan. Titta så fint det är ute här på vattnet. Ser du så fint det är? Man kan se molnen spegla sig i havet. Ja, Miranda, nu är det dags. Du ska lära dig hur man fiskar som en riktig kar. Ska jag ha två fiskespön? Alltså, få se lite entusiasm här nu. Men ska jag ha två fiskespön? Nej, du kan ju inte dual-wielda för fan. Den här ska din bror få. Den här har inte ens ett snöre, men det vet ju inte han. Och så tar du ett ordentligt kast nu, Lennart. Ta ett ordentligt kast nu. Såja! Få se nu då. Gör ett bra jävla kast nu. Ja, men vad fan är det där för meskast? Den kommer för fan 2 meter! Fjortisjävel, hur gammal är du? 14? Håll käften jävla gubbjävel! Vad fan? Inte undra på att mamma lämnar dig! Men helvete, det där fingret, det får du fan ta tillbaka! Du får göra annat med fingret! Kom tillbaka nu och ta ditt spö! Jag blir ju ledsen! Hur går det för dig? Kotte. Prova kasta kotten i vattnet! Titta! Ja, det var jättekul! Vad sa? Du ska ju inte ens ta med mobilen hit. Vi ska ha en trevlig familjestund. Är det någon kille? Bryr du dig ens, pappa? Ja, hur mycket tar han i bänkpress? Det är det jag vill äta. Det ska vara minst 320 i bänkpress, annars är han en jävla loser. Ja, är det för att du ska kunna lyfta dig, eller? Titta här! Här ser du en riktig jävla kar! Titta! Ja. Vem är det som kammar hem alla brudarna? Är det du, eller är det Lennart? Det är Lennart. Får jag ta ett kort och lägga ut på Instagram? Nej, du ska inte ta en jävla kort! Den enda som ska få se det här... Ja, jo! Ta en selfie med en krok och så skickar du till morsan. Och så skriver du någon sån här hashtag älskar naturen, älskar farsan. Ta en fin bild nu och så skickar den till morsan. Jättefin selfie! Kom igen då, Lennart! Kom igen nu! För i helvete! Det blev ju bra. Det var bättre än ditt jävla kärringkast i alla fall! Vet du vad? Du kastar som en liten telefonfjant. Håll käften, pappa. När ska vi få far hem till mamma? Du, vi ska fan vara här i alla fall i minst 5 dagar. 5 dagar? Ja, jag har ju packat hela bilen med grejer. Bara stanna upp och njut av naturen. Njut av naturen. Titta! Titta, mina barn! Där har vi naturens under. Här, ta kameran. Har inte de där jättemycket löss? Här ser vi då en så kallad... Lova mig att du inte blir som din syster. Så jag ska alltid lova att jag ska bli som min syster. Nej, du ska aldrig bli som din syster. Hon sitter där nu, sminkar sig och håller på att fjanta sig. Skriv med pojkar. Hur mycket tar du bänkpress? 200. Där har du! Vem är det du snapchatar till nu? Peppe! Vad är det? Byxorna! Vad sa du att? Byxorna är, de är långt ner. Lennart, du har ju för fan uppe dem hur långt som helst. Inte fan kan jag sånt här. Nej, men hallå. Nu tar vi på varsin sida här då. 1, 2 och 3. Perfekt. Det gnider bra i skinkorna. Fan, är pappa upp till dagen? Jätteduktig du är! Jätteduktig! Det är jag. Gamligheten. Stick härifrån. Stick härifrån. Du kan fetglömma att vi sticker härifrån. Det tog fan 5 timmar att köra hit. Fiskjävel! Fortsätt fiska nu, fortsätt fiska. Skit i din jävla majstor, nu ska vi få en gammeljäddan för helvete. Nu jävlar ska du få, gubbjävel! Minns du hur man gjorde nu då? Mm. Man ska såhär svänga så här och sen ska man som upp med foten. Nej, det är när du står på jävla catwalk. RuPaul's Drag Race. Nu vill jag se ett ordentligt kast, inget jävla meskast som du gjort tidigare. Men alltså jag kan. Och inget gnäll nu. Få se! Ah! Vad fan har du gjort nu då? Vad har du gjort? Få se! Ja men helvete! Vad var det jag sa? Vad var det jag sa? Nu kommer du få ett R! Du kommer se ut som Freddy Krueger! Få se! Stå still nu, få se! Ja, vad fan? Man up bitch! Det där är ingenting! När jag var ute då fick jag körde fan upp tummen i min egen röv. Det har ingenting med det här att göra, men i alla fall, ja. Blidka mig! Ge mig ett offer! Ge mig ett offer!
Ja men vad fan, tror du inte jag har nog med problem? Vad fan ska du ha då? Vad ska du ha? Ta allt för fan! Jag har hur mycket som helst! Vårdbidrag för i helvete! Ät upp, bitch! Vad är det här för pengar då? Det är din veckopeng, dum jävel. Vad är tror du? Är du dum i huvudet? Ja men gäddan vill ju ha! Han sa ju det, blidka mig! Alltså mamma ska stämma dig, din jävel. Vadå stämma? Hon har inga pengar att stämma mig för. Jag slängde dem i sjön. Ansikte, pappa. Jag kommer behöva ett nytt jävla ansikte! Lyssna, du är precis lika ful som innan, jag svär! Lennart, vad fan håller du på med? Lennart, för i helvete, du kan ju inte springa in i träd! Vi skulle ju bara ha en kul fiske-fucking-tur! Ja, vad ska vi säga nu till morsan när vi kommer tillbaka? Att du är världens bästa pappa. Ja, världens bästa pappa. Och Lennart, vad ska du säga till mamma? Att pappa tar 500 kilo i bänkpress. Just exakt, 500 kilo. Vet du vad? Säg 600 kilo. Med en arm. Stå helt jävla stilla nu. Åh, sådär. Åh, så bra det gick. Vad har ni på? Sitt nära sminket. Aldrig kan ni hålla er från sminket alltså.